Varsågod. Ja, om vi börjar med den här bilen då, en Seat Toledo Indigo blå. Är det någon bil du känner till sedan tidigare? Nej. Nej. Vet du om din kusin Talali hade någon bil vid den här tiden? Januari, februari, mars 2017? Jag minns inte så långt tillbaka. Minns inte? Nej. Så du vet inte om han har haft någon mörkblå Seat? Svaret var nej. Och då förstår jag att du kan inte svara på om du har åkt i den och så vidare. Stämmer. Du kan inte svara på om den 30 mars, om det är en bil som du ser eller som du åker i den just den 30 mars. Om jag hade sett den så hade jag sagt det i mitt förhör. Och Samia Värd säger ju att han körde just en mörk Seat från Rosengård. Där du är ju med att du hoppar in i en bil. Och att du är, för just förstår jag det som att du är med på att Samia Värd kör en annan bil från Rosengård. Så har jag förstått dina uppgifter. Kan det vara en mörk Seat som Åsam Javad kör? Det minns jag inte. Det minns du inte? Nej. För jag förstår det som att du vet inte vilken bil han kör. Jag minns inte vilken bil han körde. Nej. Men jag såg inte Taha eller Karar. Och du såg inte Taha eller Ali eller Karar Jabba heller på Augustenborg, så har jag förstått dina uppgifter. Stämmer. Men kan det vara så att du körde en tredje bil? Det vet jag inte. Det vet du inte. Och sen tänkte jag bara höra, för jag tror inte jag ställer någon fråga kring det. Nu går jag till den 12 januari. Det är ju då på kvällen när Ahmed Obeid blev ihjälskjuten. Och jag fattar dina uppgifter som att när ni är klara på platsen eller så här, när polisen har varit där och så tar du dig hem till från Rosensväg 9. Och sen att du inte har så där jättemycket detalj minnesbilder mer från kvällen där. Har du någon uppfattning var du befinner dig 1930 när 6909 numret ringer och sen när Minas nummer ringer 1934? Var är du då? Det minns jag inte. Det jag vet har jag sagt. Vem är hemma när du kommer hem till från Rosensväg? Det minns jag inte. Bara för min pappa har ringt mig betyder det inte att jag inte har varit hemma. Han kan inte ha varit hemma då. Och Amina, hur är det med henne? Är hon hemma? Mycket möjligt. Kanske hon har varit hos sin mamma som bor en byggnad bort. Vet du varför de söker dig vid den här tiden, vid halv åtta tiden? Det har varit en skottlossning på Rosengård, nära vår bostad. Inga konstigheter. Du minns inte vem som är hemma när du kommer hem till från Rosens 9? Nej. Jag tänker det är en traumatisk... Var vi väl överens om att det var en traumatisk händelse? Precis. Men minns om du pratar med någon familjemedlem hemma kring vad som har hänt? Det jag minns har jag sagt. Okej, tack. Försvara någon fråga? Nej, det behövs inte. Nej, någon annan av målsägandebiträden eller försvara frågan? Det är inga ytterligare frågor. Då konstaterar...